Jag gillar gardiner. Jag tycker bra om gardiner. Jag är absolut emot. Gardiner kan vara fantastiskt. Det är fint också. Nej. Jag gillar gardiner. I like it. Bort. Jag skulle kunna vara utan gardin helt och hållet. Det har ju att göra med smak. Jag tycker det är bra med gardiner. För det är någonting som typ alla har. Och det är bra för huset. Huset blir fin med gardiner. Jag tycker att det skapar hemtrevnad och personlighet till ett hem. Jag vet inte om du håller med mig. Jag har lite längre till att gilla gardiner. Det passar nästan till något rum, tror jag, med gardiner. Tänk dig då att sätta upp en gardin som ser ut som en remsa som är 40 cm hög och så går från den ena ändan till den andra. Och så tycker jag att det är snyggt också. Nej, det tycker ju inte jag. Det kan vara till och med så med riktigt, riktigt hemska gardiner. Fel färg, ostrukna, kanske har hängt där jättelänge. Att det skrämmer bort spekulanter. Först har vi Trinidad Tobagos flagga. Och sen har vi en Tupac flagga. The cutting is so important for me about... I need to have cutting to protect with the sun. If I don't have cutting in my house, it's like I'm outside. Ja, för mycket är det, tycker jag, att skapa en känsla med gardiner. Alltså, typ, ja, nu har jag valt vita luftiga för jag tycker att det är härligt med ljus när det är sommar. Men visst är det vackert med verktygen mot ljuset här i fönstret? Jag kan ju inte ha gardiner, eller hur? Och det är väl en vana också. Det är klart man ska ha gardiner, säger folk. Va? Har du inga gardiner? Nej, jag har inga gardiner. Ja, här i vardagsrummet så tänkte jag mig att det skulle vara lite biokänsla. Så jag har tjocka röda sammetsgardiner som man kan dra för när man vill kolla på film. Jag använder dem för att det är kul och jag tycker de är fina. Och man ska använda sina gardiner inte bara till att inte få in ljus utan för att leka också. Den mest positiva upplevelsen jag har haft av gardiner är när man ligger på morgonen och vinden far in och fångas av gardinerna som... liksom ger vinden gestalt, sommarbrisen. Efter sommargardinen fram på hösten så har vi en grönvitrutig linnegardin som är lite mer höstlig och den fungerar som vintergardin. Och sen till och med i jul så hänger vi upp pepparkakor i små röda band. Och de gör att det blir en julig grön färg och lite mer juligt här inne. Jag tror folk inreder sina hem rätt mycket efter vad de tror att andra tycker om det. Att det ska kunna visas upp för en viss kategori av människor. Kalla if somebody come home and say, oh, you have beautiful cutting. They say, yeah, thank you. Ja, livsfilosofin är väl då egentligen snarare att inte falla undan för trender, kan man säga. Någon gång har jag faktiskt sagt att det var, jag tycker att det är bättre med gardiner. Våga göra det du tror på. Tyg överlag gör ju att det känns mer ombonat, tror jag. Med kuddar och gardiner, att det blir ett mjukare hem. Ett fönster utan gardiner, hur skulle det se ut liksom? Ja. Jag tycker det är viktigt. Det är fin och naturligt, som jag sa.